Hon skriver så här: vi är farföräldrar till en underbar liten kille som är 8 år. Men sedan en tid är vi lite oroliga för honom. Han har börjat göra ofrivilliga grimaser som vi inte riktigt förstår oss på. Hör talas om att det finns något som heter Tourettes syndrom och undrar om det kan vara något sånt han har. Vet inte hur vi ska förmedla det här till föräldrarna utan att det blir fel, skriver farmor. Finns det någon hjälp? Vi vill inte att han ska bli retad i skolan. Tonvikten är det här, om det nu är, visst kan det vara tics han har, alltså som hör till det här vi kallar för Tourettes syndrom, som är ett neuropsykiatriskt funktionshinder. Och det kan just, betoningen som jag vill säga, det är det här ofrivilliga, att man kan inte styra det här, utan man kanske gör en grimas, man rynkar till, eller att man kommer ut och säger några ord som kommer någon mening som nästan blir som ett tvång till slut, så att det blir som en upphakning. Och det här är återigen ofrivilligt och väldigt svårt att komma ifrån, men det finns hjälp och stöd. Och det är det som är också viktigt då, att ta reda på, är det här Tourettes och är det någonting annat som är kopplat till det här? Och det kan vara just tvångssyndrom eller andra neuropsykiatriska funktionshinder som ADHD till exempel. Och det här vet vi ju att det finns, det här känner vi till mer om idag, och det är också så att då kan man få hjälp. Och därför tycker inte jag att man ska gå som katten kring het gröt och inte våga säga någonting till föräldrarna. Utan var raka och fråga dem vid ett lämpligt tillfälle: har ni noterat det här? Har ni också sett det här? Har ni tagit hjälp? Har ni frågat om det här kan vara Tourettes? För det är jätteviktigt. Information, kunskap, det är också viktigt när han börjar skolan. Att man också vet, alla runt omkring vet, och att man accepterar det här. Att det här är okej. Någonting som är helt...